All right, vi ska göra ett specialinslag idag. Vi ska besöka Malmö Brädspelsförening. De håller till här på Spelens hus i Malmö, där vi också har vårt kontor. Men vi ska besöka själva spelsidan av Spelens hus, där vi inte har varit innan. Och så ska vi se om de spelar spellovslådan-spelen. Så låt oss hoppa in och kolla. All right, nu står vi inne på Spelens hus. Mitt namn är Samir Arbeter, går med nicket Combat Glue och ni hittar mig på Twitch, Twitter och Instagram. Och på Discord såklart. Länken till Sverox Discord har ni här nere i texten. Vi står inne på Spelens hus där Malmö Brädspelsförening håller till. Och just nu har vi ett modigt gäng som sitter och spelar bakom oss. Lite lugn dag idag. Och dagens innehåll är sponsrad av Asmodee Nordics. Och det är så att de har sponsrat vår spellovslåda med lite olika spel, och då är det tre olika spel. Det ena spelet är Unlock, som är ett spel som tar 60 minuter att spela. Man har alltså 60 minuter på att ta sig ut ur ett analogt rum i då spelet. Precis som en vanligt escape room. Så det är ett väldigt spännande spel, och det finns varje unlock brukar, eller standard unlock boxarna kommer med tre äventyr som har tre olika svårighetsgrader, så att det passar alla. Det andra spelet som de ger ut, som vi har fått med i spellovslådan, är Just One. Ett mer partyspel som har faktiskt vunnit ett pris till och med. Väldigt lätt att lära sig, går väldigt snabbt att lära sig, och man spelar co-op med varandra. Och det sista spelet är Super Colt Express, som är alltså en nedbantad version av Colt Express, som tar 15 minuter att spela. Och man spelar banditer, så ska man då vara sist kvar på ett tåg, eller så ska man ha mest loot när spelet tar slut. Och man kan spela upp till 7 personer. Också ett väldigt lätt spel att spela, och alla dessa tre spelen är väldigt lätta att ta med sig. Om man inte sparar lådorna så kan man bara sätta ner dem i en tygpåse, och så tar de väldigt lite plats. Unlock är som ett kortlek. Just One har lite plastbitar som man kan sätta foldrar på varandra. Och Colt är också ett kortspelsbaserat spel. Låt oss prata kanske med en av spelarna som är här. Så du är en av nyckelbärarna här på Malmö Brädspelsförening? Ja, jag har blivit det. Och hur länge har du varit det? En månad. Och vad heter du? Adam. Adam. Mm. Du har varit det en månad. Och hur tycker du det är än så länge att vara aktiv i föreningslivet? Ja, men det ska bli intressant. Intressant. Och sen också nu att jag har blivit mer aktiv i organisationen och organisera källan, som ska bli intressant att ta tag i det. Och i källan så finns det alltså massa brädspel, olika föreningar. Är det Brädspelsföreningen, Sverok, Spelens hus? Finns något mer som inte kommer ihåg? Ja, det är ju de olika föreningarna, precis. Ja. För er som inte har varit på Spelens hus, så är alltså Spelens hus är kanske 12 olika föreningar, bara, och Brädspelsföreningen är en av dem. Hur länge har du spelat brädspel? Ja, typ sen mellanstadiet. Mellanstadiet? Mm. Det är ändå många år. Ja. Har du någon favorit? Jag har ett spel som jag typ kom in i brädspelsbranschen. Det var väl Kill Dr. Lucky, tycker jag, jätteroligt. Nu. Vad sa du heter? Kill Dr. Lucky. Okej, okay. Kill Dr. Lucky, ja. Det har jag faktiskt till och med spelat. Jag spelade jättemycket brädspel innan, men jag har inte spelat så mycket. Så att, för er där ute ska jag säga Lords of the Waterdeep är ett brädspel som ligger mig varmt om hjärtat. För att det är lite så Dungeons & Dragons och Money Management och så. Jag har några kompisar som spelar. Ja, det är så det rekommenderar. Ja. Men du, av de brädspelen som vi får med i spellovslådan så var det tre stycken. Och det ena var Unlocked, det kanske du känner till. Ja. Och sen det andra var Just One.
Och det vet jag att Jonathan, som också sitter i styrelsen, har testat det och bara så, ja, det här var jättebra. Nej, det har jag inte provat, men jag har talat om det. Det borde du göra. Ja. Det kommer finnas ett X till där. Ja. Och sen Super Colt Express, och där sa du innan att du har spelat det vanliga Colt Express. Det vanliga spelet, ja. Vad tycker du om mekaniken eller om spelet? Jag tycker det är jävligt kul faktiskt. Nu gör det? Ja. Och du ser här, har du det nya, jag vet inte om du har sett den. Nej, jag har faktiskt inte sett det nya. Ja, nej, men det är en nedbantad version av det gamla, så det är fortfarande det här programmeringsgrejen, och sen har de gjort så att man kan spela upp till 7 personer, men det tar 15 minuter istället för 30 minuters speltid. Okej. Okay. All right, jag ska låta gå tillbaka så ska vi filma runt lite och få lite mer stämning. Tack så mycket. Ha tack för detsamma, detsamma. Nu har vi besökt Malmö brädspelsförening, som är en av de många föreningar som håller till i Spelens hus i Malmö. Vi vill även påtala att det finns en Spelens hus i Norrköping som har en väldigt stor brädspelsförening där ni kan hitta dessa titlarna. Och är ni på jakt efter spel, så som sagt så rekommenderar jag, vill ni ha ett familjespel så är Just One perfekt. Men alla kan spela det, så det behöver inte bara vara med familjen såklart. Och funkar jättebra på fester och lite så party-mingelspel. Jag vill säga egentligen att Colt Super Express är för lite äldre personer, men det passar alla åldrar också. Och med lätta mekaniker så kan man få in nybörjarbrädspelare in i brädspelsvärlden med liksom programmeringsfunktionerna som finns i detta spel, som också kan hittas i andra spel. Väldigt lätt att ta med sig, väldigt portabelt. Och om ni gillar escape rooms, som så Unlocked är jättebra, kan spelas med vänner. Och det finns jättemånga olika äventyr, och inte bara dessa tre som finns här. Och de går att köpa separat, så man behöver liksom ingen grundbox, man kan köra vilken som helst. Tar 60 minuter att spela, så är det perfekt om man har en deadline efter. Och med det så vill jag återigen tacka Asmodee Nordic som har gett oss dessa spelen att lägga i spellovslådan och skicka ut till våra föreningar. Så ni avskrimma, ni som har tittat är lika grymma, så syns vi nästa vecka.